Vi på Ekolog är glada att presentera Ekolog Tip Control, ETC. Det är ett förarstöd som effektiviserar krankörningen och därmed även produktiviteten på våra skotare. Häng med när några av våra förare berättar mer om dess fördelar. Emil Perjans här på Perjans skog och jord, driver det här företaget och så har jag en anställd här med mig. Joel Eriksson, kör mestadels skotare och nu har jag fått möjligheten att prova Ekologs nya kranspetsstyrning på deras X120-kran. Ja, det har varit väldigt roliga 3 veckor här att fått vara med och prova deras variant på det här som du kan köra både i automatik och sen knäppa ur systemet och köra kranen som vanligt och den funkar enligt mina inställningar i alla fall. Jag tror för Ekologs del så tror jag att det här är väldigt positivt med kransbestyrningen. Ett bredare sortiment och ett större utbud. Och fördelar med kransbestyrningen är det ju som känt att man det håller det pigg och fräsch större del av dagen och man är mer exakt och ja, det går åt mindre energi och bränsle både på maskiner och gubbar.